Goddag, kommissarie. Goddag. Ja, där har vi den falske bankiren. Han sitter i logen. Säg mig, kommissarien, hur mycket kan man få för en sån där check för falskning? 2-3 år sådär. Pang, då kniper vi honom. Herrarna klara. Kommissarie Antonsson, goddag. Goddag, bankier Brenner. Vem? Det här är ju bankier Brenner. Ja. Är du bankier Brenner? Ja, visst. Då är det du då. Ja, visst. Då, checken då, då är den äkta. Jag kastar den i papperskorgen. Ja, då är det bäst att veta rätt på, för det blir ingen ny inte. Vad fan har ni här att göra och trasta till för mig?